Hej allihopa! Hallå! Idag är det lördag. Det är lördag idag. Solen skiner. Himlen är blå. Men det blåser jättemycket. Det blåser jättemycket. Jag är ledig idag. Jag jobbar inte. Just nu är jag vid Migrationsverket. Jag har många vänner som jobbar som volontärer. En volontär, många volontärer. Volontärer jobbar gratis. Får inte pengar för det. Volontärer, det är människor som vill hjälpa andra människor. Här vid Migrationsverket finns det många volontärer. Alla vill hjälpa. Det är krig i Ukraina. Många människor flyr från landet, flyr från Ukraina. Det kommer många människor till Sverige också. En volontär, 2 volontärer. Många volontärer. Volontärerna fixar te och kaffe med kakor. De delar ut tandkräm och tandborstar, shampoo och duschgel, godis till små barn. Det finns även bindor och trosskydd. Och blöjor, näsdukar. Det finns paracetamol och andra läkemedel. Många läkemedel. Mer blöjor. Det finns leksaker för barn. Det finns skor i olika storlekar. Det finns skor för vuxna. Och skor för barn. Och det finns mycket kläder. Det finns mycket kläder. Det finns jackor. Och det finns vanliga kläder. Tack så mycket till alla volontärer som jobbar där. Ni är grymma. Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Ludmila. Varifrån kommer du? Jag är från Ukraina. Vilka språk talar du? Jag talar ukrainska, ryska, svenska, lite svenska och engelska. Inte engelska. Okej, inte engelska. Har du barn? Тебе есть дети? Есть. En flicka Flicka. och en pojke. Inte
En pojke. pojke. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då! Ta hand om varandra.